Jaha, ja. Man skulle kunna tänka sig att vi befinner oss i någonting som har regisserats av Franz Kafka. Men så är det inte. Det är ljuset från verkligheten som gör gällande att allt är uppenbarligen inte som alla hade föreställt sig. Ja, mina vänner. Det är onsdag idag och det är den 13 januari. Och min sann, då är det dags för onsdagsmyset. Ja, och som vanligt, hjärtligt välkomna, världens bästa internetpublik. Ni är fantastiska. Det är smått rörande att se hur den här utvecklingen går. Och ja, jag vet inte, jag har inte nog med superlativer för att beskriva det. Men som vanligt då, börja med att säga tack för att ni gör det ni gör, att ni hjälper till, att ni följer YouTube-kanalen, att ni ser till att den växer genom att era vänner prenumererar på den, att ni ger bidrag och gåvor på Swish och Patreon, samt att ni fördjupar er på karlnorberg.se och vidare att ni söker upp oss på Telegram som är som en liten kryllbostation i familjen Tuff-Tuff. Därifrån kommer ni vidare till vad vi håller på med. Och då ska vi lägga till att det så länge nu Telegram varar, möjligen då. Och varar det så är det ju bra. Annars så kommer den utgöra ett exempel på någonting som uppenbarligen behöver exemplifieras ännu mer för att bli tydligt nog för det som fortfarande inte förstår vad det är som händer. Men, det återkommer vi till. Som sagt, det händer saker i en omfattning som vi aldrig har upplevt. Och ja, trollen, de är ju vad de är och ger sig till känna nu. Det är ju inte så mycket att be för, liksom. De har inte så mycket annat just att välja på heller än att hålla grundstumt, och det ser ju rätt så, ja, jag höll på att säga, det är inte ens förargelseväckande beteende längre. Det väcker ingen förargelse överhuvudtaget, utan det är ju mest tragiskt. Men det är ju så att de har inte mycket val, alltså de har alltså pantat in sig alldeles för hårt i de här delarna, och ja, vi kommer tillbaka till vad det här, ja, så att säga, vad som håller på att hända. Och det som håller på att hända är ju, som vi alltid har sagt, det är de här mängden olika perspektiv, och det är ju så att säga hela spektrat nu då. De konvergerar till en punkt, och det i sin tur innebär ju att den här cirkeln vi beskriver nu för att få in alla de här perspektiven, den blir ju allt snävare, och det ska ju inte behöva gå dithän att, vad ska jag säga, vi behöver bevisa att, ja, så att säga, djupa statens kärna är vad den är. Det kommer folk fatta här nu inom en inte alltför avlägsen framtid, och omvärlden har ju förstått det, så det blir vad det blir, helt enkelt. Och ja, för att börja någonstans, då kan vi väl börja i USA. Det är som sagt, det är ju lite presidentvalshysteri där, och svenska medier, de har ju så att säga sålt taskan till räven där. Det är inte mycket att säga i den delen, men beskrivningarna är ju vad de är därför också här hemma, och det kan man i sin tur koppla till att de har helt säkert stackel på sig nu. Ordentligt, skulle jag vilja påstå. Och det syns på en del infama försök som görs nu för att skylla dumheten för det här. Det kommer inte räcka som förklaring. Hade aldrig räckt för de här gubbarna i Nürnberg att säga att jag var dum och begrep inte vad jag gjorde. Det hade alla sagt i så fall, och det kommer inte hålla. Och det kommer inte hålla den här gången heller. Man har gjort vad man har gjort, och man har ställt till så mycket skada och lidande som man har gjort. Och det ska man få ta ansvaret för nu i vad som kommer. Det finns inte mycket annat. Och de medierna är för övrigt alldeles strax rätt så mycket mindre effektiva.
Så är det också. Och det är inte minst utifrån att folk faktiskt förstår vad det här är som händer. Men hur som helst, i USA då så man får ju nästan intrycket då att även det demokratiska partiet har en del sån här overplay eller skjuter över trätopparna rätt rejält för att skapa omvända reaktioner mot vad som kanske kan förväntas vara deras egentliga mening. Men det är uppenbart att när man säger så här, börjar lägga lagförslag om att kriminalisera Trump-rallys och klassa dem som inrikesterrorism, då vet man ju helt säkert i alla fall att det där kommer inte falla i god jord. Och det är väl kanske en av de snällare grejerna, eller så att säga mer lindriga felskjutningarna det här senaste dygnen sen vi hade måndagsmys. Och som sagt, det är ett tempo som vi aldrig har sett tidigare. Och det här är någonting som nu händer inom den amerikanska staten som en konsekvens av att hela det här måste exponeras. Och det innebär också att det måste även exponera techjättarna. Och det är inte så att man från Donald Trumps sida har gett sig in i det här träsket då, ovetandes om vad det egentligen är för någonting. Och Donald Trump, han blev president då när plattformarna fanns och använde dem som så att säga verktyg för sin bas. Men man från djupa statens sida hade ju tänkt då att det skulle bli Clinton, men det hade man gjort en missräkning i det här och förbisett det här med elektorsvalet, och där fanns det ett fönster helt enkelt som man använde då. Så det här valfusket hjälpte inte. Och det kryper ju fram nu helt enkelt när man tänker bakåt då, att Nancy Pelosi, hon sa ju faktiskt att det var valfusk och att det blev stulet då. Det kan man ju faktiskt säga. Att hon upplevde att det blev stulet, det kan vi livligt föreställa oss. Men valfusket, det var hon inte så engagerad, det påstådda valfusket. Det ville hon inte utreda under någon större öppenhet och transparens. Det kommer vi också ihåg, för det var inga utredningar alls på det. Och det kan man väl säga säger allt som behöver sägas i den delen. Vi kommer att få se prov på ännu mer dumhet givetvis. Och här hemma i kärnan då, av den djupa staten, så är det ju tjurigt värre då när Ericsson-chefen Börje Ekholm låter som han gör alltså, och man i SvD och DI håller fram hur viktigt det är med Ericssons intäkter för Ericsson och Investor i alla fall, det, att det är så viktigt för Sverige i övrigt, det är något mer oklart eftersom ägandet ser ut som det gör och så att säga kanaliseras som det gör. Det är inte så mycket bevänt med den saken, kort sagt. Och det är ju som vanligt enskild nyttomaximering här. Enskild nyttomaximering. Det finns inget så att säga primärt samhällsansvar i den delen. Det är inte så att man bedömer att man tjänar otillräckligt och då hade man slutat med den där verksamheten. Så enkelt är det bara. Och moralen är ju vad den är i de här sammanhangen. Man kan väl säga då att vi har ju på bilden idag om The Wire. Och det kan man ju säga så här, att det är väl ingen slump att man har lagt det företag, eller vad man kallar det för då, det statliga företag, det svensk, landet Sveriges, Telia, som ansvarig part för de här ledningsdragningarna i så stor omfattning globalt som man har gjort. Det är ju lite mera otydligt i vart fall än om Ericsson hade stått för dem. Då har man ju så att säga gömt till ett land som kontrollerar det, och det är inte så lätt att det blir korrumperat. Men då har man förbisett detaljen med att Stockholmsbyråkratin är ungefär en fantomålder. Alltså ungefär 400 år i fantomen då. Och så är det ju med Axel Oxenstiernas glansdagar där, då det här institutionaliserades korruptivt. Helt enkelt. Nu i alla fall tjurigt för Börjes och gänget. De får sitta där och gnöla och skrika om sura druvor som värsta
rävvalparna, men det hjälper inte. Ljuset från verkligheten är obevekligt. De kommer att få känna på, och det blir ena lasern för deras vidkommande, det är helt säkert. Faktiskt, vi konstaterar ju vidare då att det här med Nancy Pelosis förehavanden, det var väl kanske inte så där jävla lyckat allt igenom, så att inleda den här, ja, hotelsen, eller vad ska jag säga, försöket med att sätta Mike Pence på att avsätta presidenten på den här 25:e tillägget. Det var väl kanske lite dumt. Och sen kan man ju säga att även är det lite sådär halvdumt det här med att prata med ledande militärer i de här sammanhangen. Det kan ju garanterat uppfattas som någon form av omstörtande verksamhet i förhållande till den nu rådande förvaltningen under presidenten Trump, som faktiskt är president fram till 20, när man har inte två presidenter och så vidare. Så det får vi nog säga så här. Och skulle det då visa sig att Donald Trump har då förfogad bevisning i de här sammanhangen, då, ja, då är det ju vad det är, helt enkelt. Och vi får som sagt tänka oss att han inte missar detaljen med att han måste ha kontroll över internet om man ska vinna opinionsbildningsdelen av kriget. Och det är ju så att säga de här 80% som handlar om informationshantering. Den där detaljen missar han inte, alltså. Och därför har man också då den här Space Agency och en rad andra funktioner som klarar av att bryta det här. Men det är ju inte det som är grejen, att man ska bryta det där i otid. Man spelar inte trumf i otid, eller inte i tid, eller, utan man måste så att säga ha opinionen med sig. Så allt det här är ju egentligen ett spel för att skapa de opinionsbildningsmässiga effekter som klarar av att skapa ett klimat då, av ett opinionsbildningsklimat där man är mottaglig för nästa steg som kommer. Och man får alltså portionera ut det här, delar sekventiellt då, ur varje perspektiv. Och sen ser man, börjar man se då när de här perspektiven går ihop, så där, om vi säger, så finns det på andra sidan jorden eller bottensidan, eller hur ni vill se det här. Det här är ju bara vad det är då. Och det är, finns ju ett antal sådana här lagar och paragrafer i USA, i den amerikanska konstitutionen, som gäller. Det finns någonting som heter expulsion, som vi har pratat om då i något år eller två. Och det är ju en sån grej som man kommer ta till nu. Men längs den här vägen då, kan man säga, när man så att säga gör det här impeachment eller riksrättsförfarandet då, det är ju då att det är ju i sig då någonting, om det finns teknisk bevisning för att det har förelegat systematiserat valfusk eller så att säga brott mot vallagar och så vidare. Och då blir ju rätt mycket annat annorlunda, va? Det blir liksom rätt mycket kraftigt underminerande verksamhet och omstörtande verksamhet, och det hamnar ju, kommer sorteras in då under, ja, i gruppen högmålsbrott då. Och där kan man säga så här, där finns det inte lindriga penningböter och villkorligt, så kan man säga. Så det här expulsionsdelen för kongressen, den kan man säga, det är väl en ganska liten grej att bli utsparkad ur kongressen. Men å andra sidan kan man vända på det och säga så här också, från Trumps håll så är det så här, det är en nödvändig del i det här också. De som så att säga har ställt sig upp bakom den här riksrättsförfarandet nu, de har problem, alldeles säkert, helt garanterat så har de problem av den mindre trevliga omfattningen och kvaliteten. Det är alldeles, alldeles säkert. Det är inte bara Nancy som sitter lite dåligt till. Det kan man väl säga så här. Och, men nu driver man på då ifrån, så att säga, Trump-administrationens, eller den sida av Trump-administrationen som är införstådd med det här. Nu driver man alltså på opinionsbildningen. Då måste man så att säga ta det här ytterligare ett steg. Och nu tar man det steget i Idaho, att en sån här ISP-provider, alltså internetleverantör, som Tre eller vad de må heta då, så där, Bahnhof eller sådär, faktiskt kan stänga av plattformar då. Det innebär att de finns på ett
en lägre nivå där, mer underliggande, mer förutsättande, mer grundläggande. Men det är fortfarande så att det räcker ju inte där. Det är fortfarande så där med jävla kablarna och den här transmissionen alltså, som växlar signalerna. Den kontrolleras av någon annan och de här så att säga, internetleverantörerna måste ju vara kompatibla med det där. Och de betalar licensavgifter, häpnadsväckande nog, de också. Så. Och det är dit ner man måste i det här. Och som sagt, den 10 november 2019, då var det dags, då klev man ut i ljuset med det här. Och sen dess har det ju inte gått så bra då, kan man säga, för Investor, trots den här så att säga inducerade covidiotin då, som skulle dölja dessutom då att den globala ekonomin havererade. Det blir inget av varken det ena eller andra i den meningen, helt jättesäkert, och vi kan vara fullt och fast lugna i att det här kommer att ordna sig. Det finns ingen diskussion. Och ja, man kan väl säga så här att det här händer inte på det viset som det gör utan att det har planerats. Och när Idaho då visar att en sån här internetprovider då kan blockera Facebook och Twitter. Man kan ju annars vända på det och säga så här då, att det är ju ingenting mot vad NSA skulle kunna göra om det var så, men det går inte ut på det här. Det här har man vetat hela tiden, man har haft kontroll så länge som man har behövt ha kontroll öppet då, som den 19 där då, eller 10 2019. Så. Och det innebär ju här då någonstans att det man håller på med är någon form av utbildningsverksamhet. Alltså det här är, som vi har sagt, alltså det största, den största folkbildningsinsatsen på planetens historia, eller under planetens historia. Och det är inte så mycket att be för. Man kan säga att det visar sig då att man har bedrivit utredningar angående de här techjättarna. Och där, de är så att säga slutförda. Men vi kommer tillbaka till det. Men det är helt säkert att Zuckerberg och gänget har, så att säga, eller de företagen har stått under kontroll och uppsikt. Och vad som har skett nu har varit delar av de här opinionsbildningsstrategierna. Och det kommer vi tillbaka till, exempel då, när det här börjar bli övertydligt. När det börjar bli övertydligt och kommer nästa steg. Och sen får de som inte så att säga, är tillräckligt engagerade i sitt tänkande, så får de så att säga ta i kapp det. Det är deras problem. Det kommer nya hela tiden som vill förstå den verklighet de ser omkring sig. Så Zuckerberg och det här gänget har alltså stackel på. I den omfattning man ens ska säga så, för de har alltid varit inget annat än marionetter. De har bara varit marionetter helt enkelt. Och ja, vad säger våran opinionsbildningstelevink? Han är helt knäckt. Och ja, Trumpanhängarna misshandlade flera poliser. Klassas som inhemska terrorister. Mm-hmm. Ja, det är bra, Marcus. Det är bra. Han... ja, vad ska vi säga om herr Oskarsson egentligen? Jag vet inte om det finns egentligen är värt att lägga så mycket möda på han i den meningen, men han är ju liksom nästan, ja, vad ska vi säga så här? Han är inte helt tillräknelig, känns det som. Han har nog pantat in sig för mycket, så han bryter nog ihop vad det lider. Och ja, här i Sverige har vi då Magnus Ranstorp som vanligt. Och Marcus Ranstorp är ju ofta in och tittar på Facebook-sidan och så. Och det finns väl anledning till det, kan man tänka. Och det beror inte på att Marcus, eller vad säger jag, herr Ranstorp har någon sån där särdeles utmärkande moral i någon positiv mening. Så, väl ur andra perspektiv kan man nog säga att han har det. Och ja, det är ju som... Marcus Oskarsson säger att USAs opinion har snabbt svängt kraftigt emot Trump, som hotas av riksrätt och även åtal. Jaja.
Perfekt. Då vet vi ju. Mm. Men som sagt, det ökade tonläget och ja, han sjunger i falsett nu. Det kunde man ju inte bli så förvånad, eller man kan inte bli så förvånad över det. Han är ju något av en kastrattyp då, kan man tycka, så konstgjord han ser ut. Men president Donald Trump, han så att säga, förklarade krisläge och nödläge i District of Columbia, och det förändrar spelplanen en smula när det gäller olika, så att säga, befälsordningar skulle man ju kunna säga, och det i sin tur har bäring på vad som nu komma skall i det här mörkret. Och nu är ju då, så att säga, kommunikationskanalerna ganska så begränsade. Dock inte för Mike Pompeo, som har den största, så att säga, utrikespolitiska signifikansen i den här församlingen. Det kanske man ska ta och notera. Det kan vara värt att komma ihåg den detaljen. Och det är snudd på vi har kommit så långt där det här är så tydligt att med avseende på vad Mike Pompeo håller på med de här Memorandum of Understanding om clean net eller rent internet. Men det är i alla fall nästan där nu att han borde nog tas bort faktiskt av trovärdighetsskäl. Liksom. Men okej, då vet du i alla fall att det behövs inte. Det är så. Faktiskt. De har inte många kort kvar att spela nu i det här spelet. Och därför kan man väl också säga att Marcus Oskarssons tonläge, det är det tonläge som man kan förvänta sig i det spel som befinner sig där det här spelet befinner sig nu. Så. Och han har naturligtvis insett att det här kommer inte bli så bra för hans vidkommande och vad han har ställt till med. Nej, så är det. Och han kommer inte kunna skylla på dumhet som han har stått och skroderat där. Det kommer inte gå. Han får helt enkelt, ja, kajal Marcus, säger damerna i sina mest till mig. Och det är liksom inte, ja, det är vad det är. Och ja, vi får väl vidare anse att markörerna är på plats i UFA då, utgångsläge för anfall som vi skriver. Och då kommer ju den här opinionsbildningsinformationen då på spelväxling, den spelväxling som ska komma nu. Och folk ska förstå att internet har en betydelse och vilken betydelse det har. Vilka delar av internet som betyder vad i de här sammanhangen. Så, och ja, det är några steg kvar där för omvärlden. Det är så att omvärlden befinner sig inte där, så att säga, den här publiken som vi har här, eller vi då som håller på med det här gör, det är ju så. Och där är det inte riktigt lika klart det här med att det avlyssnas hit och det mutas hit och det och så vidare. Eftersom det är någonting som faktiskt svensken har uppfattat i gemen att det försiggår. Men de har liksom inte dragit i längd. Det är ingen som är särskilt osäker på om huruvida Telia och Ericsson är sådana företag som pysslar med mutor och så här. Men det har ju som sagt aldrig egentligen handlat om pengarna i de sammanhangen. Utan det har alltid handlat om makten över det moderna kriget. Så. Och det är ju någonting som faktiskt svensken i gemen inte heller förstår så där jättemycket av. Men så att säga, för att lokalisera kärnan i det här då så behöver man inte kunna särskilt mycket som svensk för att se att det måste nog vara så ändå. Och speciellt när utvecklingen ser ut som den gör i förhållande till omvärlden idag, då finns det heller inte, det finns inte mycket att spela på att det, nej, men det är så här, det kan, nej, det kan det inte vara. Och det är fortfarande så att det här nationella säkerhetsintresset som Ericsson sägs utgöra för USA av ledande figurer i Trump-administrationen. Det är någonting som inte nämns med en rad ännu. Och det är ju av en anledning nu. Nu måste, så att säga, underlaget måste krattas för att man, och man måste städa sin egen förvaltning i det här, senat och kongress och så vidare. Och där framkommer det ju nu att då demokratiska senatorer har då ekonomiska kopplingar till den djupa staten i Kina. Och det här berömda eller ökända då
kommunistiska. Jag har närt en kommunist vid min barn, får vi lära oss varje julafton att det är något farligt där och så vidare. Carl Bertil Jonssons julafton och så vidare igen. Det är inte mycket att fundera på i, när man har väl sett det, men många har fortfarande inte så där jättegod inställning i förhållande till de här nyvunna information, den här nyvunnen information som finns. Och som jag har sagt under lång tid, eller ja, rätt lång tid i alla fall, så det här med Mike Pence då. Och ja, det må vara så att det finns hållhaka på någon sån här långt bak i tiden här, och det finns grejer då som går bak till, ja, 2016 och sådär. Men vi är ganska förvissade om att Mike Pence faktiskt har spelat sin roll i det här, precis som han ska göra och som det var tänkt att han skulle göra. Det stora beslutet i det här, det var som han skulle fatta, som var rätt. Det ser vi nu med facit i hand, att det här tramset med valgrejen där, den hade vi inte fått, då hade man inte fått håll på kongressen och kunna rensa den korruptionen. Den hade man haft kvar då. Och då hade det tagit minuter, så hade det här varit på rull igen i samma riktning. Det går alltså inte att göra på det viset. Utan man måste ta senat och kongress i det här samtidigt. Annars går det inte. Helt enkelt. Och ja, det är rätt beslut. Hans stora beslut var alltså att i det här läget inte gå med på vad Nancy Pelosi krävde i form av en avsättning av presidenten på det 25:e tillägget, att han var psykologiskt otillräknelig, psykiskt otillräknelig. Det var så. Det måste man faktiskt tänka sig att, eller kunna tänka sig att, det är mycket, mycket, mycket mer avgörande. Så. Det här, alltså, annars hade man fått städa det här andra på ett, och då hade man haft alla politikerna kvar där, och de är ju inte sådär jättehundra. Nu kommer alltså den här expulsionshistorien då, och den föreslogs ganska omgående efter valet 2016 av en gills, eller farbror som heter en man, en hen då, nej, en man som heter Mark Levin, och som är då väl förfaren i den amerikanska konstitutionen, att det här måste man ju liksom använda. Men visst, ja, eller hur, det måste man ju använda. Men hur exakt får man till, så att säga, en större insats där man drar med sig mer av den, så att säga, korrumperade sidan? Det är ju det som, att hålla på och sätta en och en på de här pengarna, det kommer ju ta 10 000 år. Den tiden har man inte, helt enkelt. Det måste ske på ett annat sätt. Och det kan faktiskt, eller jag ska inte hålla på och vara sarkastisk. Jo då, det kan ju vara så här att man har vetat om det här hela tiden, och det här har, så att säga, legat som en del i planeringen. Till och med det som sker nu är i alla delar någonting som ingår i den strategiska dramaturgin. Alltså att man genom reflexiv kontroll nu får folk att börja röra sig i en opinionsbildningsmässigt önskad riktning. Det är vad det här handlar om. Och ja, det är ingenting att diskutera om när det gäller Mike Pence egentligen, även om jag lindar in det lite sådär. Men det är många som tycker om att man inte lindar in det, säger de i alla fall. Och kan beskriva det här på, ja, två rader och en bild då. Det här som vi sitter och pratar, det handlar inte alls om att leda tankar. Så det här går med två rader om bild. Det är inget tänkande som behövs här, inte. Nej, men man kan väl säga så här att det reser väl i alla fall frågan då, varför inte vederbörande eller människor som anför den typen av argument, varför de inte har gjort det själva tidigare? Varför är det inte gjort? Varför håller vi på som vi gör? Varför tycker ni att, om det finns människor som har sagt allt det här öppet och så vidare och så vidare, som har pekat ut staten, eller den djupa staten och kärnan ur
historiska perspektiv och ekonomiska utvecklingsperspektiv också i det här. Och så vidare, hur det här förgrenar sig i form av olika kriminella verksamheter som man då säger sig i själva verket motverka, eller säger sig motverka, som man i själva verket förestår då, då. Och ja, den här Skellefteå-mannen, nu är nu inne på de här små hoppen emellan så här, nu kommer Skellefteå. Hockey-Skellefteå kommer liksom in i det här om amerikanska valet. Och det kan man väl säga så här, att det finns bilder på honom då i Dagens Nyheter och i den här Västerbottens-Kuriren kanske. Eller vilken det nu var. VK tror jag den heter i alla fall. Och den här liran är alltså känd här hemma. Det, namnet på finns ju i, ja, åtminstone i en delning på min sida, i trådarna under där. Och det kan väl vara så att det kanske till och med är så att det vet säkerhetstjänsterna om. Och att det här handlar om opinionsbildning. Kanske någon vill att folk ska titta på Sverige. Sveriges roll i det här. Det kan finnas en AFA-koppling kanske. Till exempel. För AFA är i alla fall intressant i USA också. Det finns många saker. De tycks gå ihop. De konvergerar på något vis. Sådär. Och vi lär få höra mer i fråga om Skellefteå-mannen utanför Kapitolium. Det är ingen som helst diskussion om den saken. Då kommer vi fram till att ja, Vita huset är otroligt pressat nu och det kommer bli jättedåligt för Donald Trump, och han kommer gå, och jag vet inte vad som Marcus Oscarsson säger då, men det var ju så här att Pence talade om för Trump att han aldrig avsåg, det säger man öppet, aldrig avsåg att ja, gå med på det här 25:e tillägget. Och då kan man säga så här, då aldrig. Menar han när Nancy Pelosi hörde av sig och det kom som en överraskning? Eller visste man det? För man visste ju helt säkert att om man ska ha ett riksrättsförfarande så tar det tid. Och det går aldrig någonsin att få igenom på den tid som är kvar innan Joe Biden ska sväras in. Om det nu blir fallet. Men det kan vi återkommer till det. Vi kan väl säga så här att det förefaller föga troligt att inte Mike Pence visste om. Och inte, att inte heller Donald Trump, eller ingen annan heller, visste om att de skulle försöka köra den varianten nu. Det var så att säga ett kort man emotsåg. Och nu blir de tvungna med sitt riksrättsförfarande som de har inlett. Se där ja. Och de som har ställt sig bakom det i röstningen kommer träffa på begreppet explosion. Det blev ju i alla fall så. Det blir ju så nu. Ja, men det är inte planerat. Det är inte tänkt. Jo, så är det. Det är tänkt och det är planerat. Helt, helt säkert. Och vad händer då här i Sverige? Jo, då går Peter Hultqvist ut och ja... Svenska försvaret skärper bevakningen på grund av läget i USA. Ja, vad ska man nu säga om det? Det var väl förvånande, Peter. Va? Vilken överraskning. Jaha, vad kan det vara då då? Ja. I USA, ja. Mm. Ja, men där är det väl en president nu, så vitt vi förstår. Då måste man väl akta sig för amerikanska trupper. Eller? De är ju trogna presidenten, i alla fall de som har surit den här Eden Semper Fidelis, de är det. Och när det gäller då de gröna baskrarna som är etter värre i de här sammanhangen.
då är ju de lustigt nog redan i Sverige och är hemvärnstränare. Ja, ja. Men jag antar att de åker väl ut nu då, eller? Eller så gör de väl inte det. Och, ja, man kan väl säga att det är väl snarare så att det kommer mer amerikansk trupp till Sverige och dess omgivning i Skandinavien. Eller Skandinavien. Ja, de kommer till Skandinavien, vill jag säga, men typ så då. Det blev ju lite så, men ja. Det var nästan Göteborgs, dold Göteborgs humor där. Och Peter är nog rätt så stressad. Han mår rätt så dåligt, uppenbarligen. Han har faktiskt fattat vad det här handlar om. Det är helt säkert. Och ja, vad ska vi säga om Peter i den delen? Han har uppenbarligen ingen, så att säga, möjlig rätt väg. Det är så. Och han kan inte göra så mycket annat än vad han gör nu. För då hade han gjort det. Helt säkert. Han vill inte sitta i den här situationen. Det är alldeles säkert. Så, och ja, som sagt, amerikanska specialförband, ja, i amerikanska tidningar, eller usmilitarynetwork.com, kan naturligtvis inte låta bli att vara lite syrliga i det här. US Special Forces train Swedish Home Guard. Ja, det är frågan om vad det är för uppgifter som övas och vad vem ska göra sen. Vi säger som sagt att vi är inte helt främmande för tanken på att Guantanamo kommer att visa sig. Sverige har ju en historia av att ha öar som, ja, så att säga, fästningar för förvaring av människor. På, alltså, lång historia har vi. För man skulle säga så här, vi kanske har den äldsta historien av det rent utav. Det kommer någonstans ifrån. Men lite så då. Och ja, Hultqvist sitter där han sitter och kommer ingen vart. Stefan Löfven, han sitter också där och kommer ingen vart. Och ja, han håller ett brandtal då i vanlig, så att säga, stil och fason. Riktigt jävla dumt alltså av honom. Och ja, han har mage då att i det talet då, eller skrivna talet som han skickade upp, la upp på Facebook, så hade han mage då att, så att säga, koppla till Kennedy. Och det var väl jävligt korkat gjort ändå. Eller så var det ju inte korkat, utan han var tvingad att göra så. Det är väldigt, väldigt många människor som kommer ihåg när den amerikanska utrikesministern hette John Kerry, och John Kerry tänkte byta fot i Syrienfrågan, och Stefan Löfven gjorde en av sina berömda felsägningar, och den här var mer berömd än annars. Och då säger han alltså, "We're not drunk yet, Mr. State Secretary Kennedy." Ja. Så passa dig, annars så får du se hur det går. Och eller som Donald Trump uttryckte sig i samband med, så att säga, den här frihetsberövade hiphopartisten här i Sverige då. Han tyckte ju då att Stefan Löfven kunde liknas vid The Talented Mr. Ripley i en amerikansk film där, och det var en sån riktig bedragare, helt enkelt. Så Kennedy Ripley Löfven här, han, ja, han har inte heller mycket att spela för. Han vet vad som händer och kommer, och han kan inte göra någonting alls åt den saken. Saken är den att de, vad har de att tillgå? Varför ger de inte bara upp liksom och låter det vara? Det är av det skälet att de ser ju det här utifrån sitt eget perspektiv. Eller ur sitt eget perspektiv då. De kan inte föreställa sig att människor skulle förlåta, och det kan ju faktiskt, ja, i någon mån så är det ju bra att det blir mer tid så folk förstår att de ska ge fan i att vara hämndlystna nu, för hämnd föder hämnd. Så, det kommer bli många, som vi tror i alla fall, motsvarande Gotlands boenden snart, och ja, vi får väl se vad som
utkristallisera sig i den delen, men det är uppenbart det är de som har ingått i det här och som till exempel har hjälpt till då för att bilda opinion här i Sverige och i omvärlden då, i olika internationella organ, för att så att säga ställa till det för den amerikanska administrationen under Donald Trump. De kommer att få vad som säger rättmätningen tillkommer. Det är inte så mycket att be för. Devin Nunes, han tycker då att det är dags för en, vad ska man säga, maffiaundersökning i big tech-företagen, eller gällande big tech-företagen. Och man kan väl säga så här, när det gäller den här valpåverkan så är det så lustigt att eftersom man kommer med det just nu i tiden, så skulle man ju nästan kunna tänka sig så här att den här utredningen kanske till och med har påbörjats något i förtid och kanske till och med rent utav, alltså i samband med att Donald Trump skrev den exekutivorder som han skrev då i maj 2018. Det är väl inte orimligt, och man skulle väl kunna säga så här att det är inte särskilt osannolikt alltså att det redan skapas tillräckliga färdiga förundersökningsunderlag alltså på senare tid. Alltså det finns bevisning framtagen som räcker och håller hela vägen så att säga. Och det kan man ju säga så här, det är ju ingenting som ökar uppkäftigheten hos de här marionett-tech eller tech-marionetterna som sitter. De har alltså haft stackel på sig under en bra tid. Och dessutom har man då under på senare tid då så att säga förstärkt den här delen med samarbetet med politiker genom de här det process eller valet som var nu då. Och man har så att säga agnat ordentligt här. Och nu har man så att säga den bevisning man behöver för att göra det här. Och därför ser så att säga tidsaxeln ut som den gör för Donald Trump och utvecklingen i det här. Det kunde inte ha sett ut på något annat sätt med bättre utfall. Det finns inte en möjlighet. Det finns bara det här sättet. Det måste plockas bort techjättar, deras inflytande. Helt, de får inte styra på det viset. Man kan inte ha en helt korrupt kongress och sen försöka göra någonting åt det här. Alltså vem som helst som ser tillbaka på de här 4 åren inser ju att stöket med Chuck Schumer och det här gänget, han är ju senat förresten, men Nancy Pelosi och vad heter han lilla? Ja, nu kommer jag inte på. Hur som helst, han som svimmar ibland. Ja, de är ett helt gäng, alltså, men honom retar mig på. Ja, jag retar mig inte särskilt på honom, men lite i alla fall. Sådär. Ja, då har man ju vetat det här är, och det måste man göra någonting åt, och då går det inte liksom. Nu måste man göra det ordentligt, och då finns det inte jättemånga vägar att gå i det här. Och man tar de mål och medel, och sen sätter man igång och planera. Det är vad som har hänt och det är vad som är gjort i det här. Vi konstaterar ju också då till exempel att han har bevis från Dominion och SolarWinds servers, och nu har han alltså det på kongressen också då. Och då börjar vi komma ihop i det här så. Och omvärlden sitter inte passivt stilla i det här. De tittar på och sen agerar de utifrån sitt perspektiv på samma sak. Det är koordinerat. Det ser man i tiden nu. Och att då den estniske premiärministern avgår över en korruptionsskandal, eller på grund av en korruptionsskandal, det är väl kanske inte jätte märkligt i det här läget. Vi drar oss till minnes att Knut och Alice Wallenbergs stiftelse inte till ringa del har bidragit till juristutbildningarna i Baltikum sedan muren föll, med ett syfte naturligtvis, och det är det gamla vanliga syftet, inget annat. Och det är inte en slump, och de kände varandra helt enkelt.
Det är bara så. Och nu när det här, vi har kommit så här långt i det här och vi har så att säga märker i kommentatorsfälten på YouTube-kanalen och på Facebook-sidorna att det här går så in i helvete bra så det är inte klokt. Och det märks i tonfallet, utan när det kommer in troll då naturligtvis, så ska jag förklara hur det egentligen är det här. Och ja, en del är kända troll också, så där. Så det kan vara troll ändå, menar. Det är härligt att bo i Sverige nu när vi ser det här samhörigheten. Det finns stora värderingar att faktiskt enas kring, som är de så att säga bärande värderingarna i tillvaron. Och det kommer också få många människor att släppa gamla, kanske mindre viktiga värderingar lättare. Och det är därför man då, så att säga, från den andra sidan, den djupa statens sida, alltid har sagt att vi måste enas, vi måste enas. Och då tänker man stilla sina, men är de så jävla dumma så de inte fattar att det enar sig själv när folk har någonting att enas kring? Ja, och det måste vara tillräckligt stort för att de själva ska uppleva det. Det är ju klart att, så att säga, pengarfrågan är en stor grej att enas kring. För pengar är jävligt viktigt för människan så där idag. Men det är i den här gamla formateringen, så att säga. Det kanske inte borde vara en riktigt lika dominerande grej att ha en massa pengar att titta på. Så där. Det borde kanske vara samhällets utseende och skick som borde verka mer ledande för hur människor beter sig. Jag menar, sköta sig själv och skita i andra och sen förväntar sig ett samhälle. Det tror faktiskt inte ens en svensk på längre, egentligen. De förstår att alltså, det kanske är dumt det då. Då får vi göra något annat då. Men som sagt, i Norrland har vi ett Indien. Och ja, det är 2000 spänn i böter för pandemilagsbrott. Och när Svenska Dagbladet publicerar den då, så är inte den bakom betalvägg. Alltså inte, nej. Varför inte då då? Och det här sker alltså samtidigt som det sker massa parallella saker. Man kan säga att lagstiftning är någonting som människor nu kommer lära sig blixtsnabbt är en tämligt godtyckligt institut för en vilja som inte är allmän. Det finns en pedagogisk vinkel på det också. Man kan säga att den som håller i det koppel som sitter i stacklet och drar åt nu, den har nog klart för sig att den svenska folksjälen är inte värd sitt namn ens. Helt enkelt. Så det kan man ju faktiskt tänka på nu då. Och man kan ju till översätta det här då i olika, ja, så att säga, metaforer och så vidare. Men en mer, så att säga, ja, krasst grundad eller vetenskapligt grundad då, så där grej då, som faktiskt egentligen fungerar på, i verkligheten. Så det, när det gäller grupppsykologi, så har man någonting som heter fire och cirkel då, sådär. Så har man olika faser i det här då. Tillhöra, kontroll och samhörighetsfas då. Och man kan säga så här, i det här nu så har det faktiskt aldrig i det här landets historia funnits någonting som har varit så utbrett och så starkt som samhörigheten kring de här frågorna som vi tar upp och beskriver. Det är så. De andra frågorna som inte, så att säga, har samma bäring på det allmännas bästa och så vidare, de kommer att hamna kortare. Naturligtvis. Med viss självklarhet, så att säga, eller givenhet. I den delen. Ja, och sen kommer vi väl då till galjonsfigurer och annat, och en av dem dryper av då från västvärlden och kryper hem till Ryssland igen enligt Aftonbladet, och det handlar om Alexej Navalny, och han återvänder till Ryssland på söndag. Och då kan man väl nästan säga så här att
lever han lite farligt nu då? Det kan ju vara så att han har ändå ett liv i Ryssland som han värderar för något. Och att han börjar sjunga om sina möten med Carl Bildt till exempel. Det kan man säga så här, det vore väldigt opassande faktiskt. Antar jag att Arsenalsgatan 8C skulle tycka. Det verkar inte vara någon sådär skitbra idé för deras del. Så, och så sagt, att göra honom en galjonsfigur istället, eller så säga, ännu kanske hellre en martyr, det är ju så att säga ingen dum idé. Vi kan väl tänka oss att ja, vi ska inte överdriva på det viset att Bill Browder kryper hem till Ryssland, men att Bill Browder kommer upp i något sammanhang nu, det kan vi vara ganska så övertygade om. Och det kommer i sin tur föra med sig en massa saker i de här penningtvättssammanhangen och gällande svenska banker i Baltikum och Vitryssland och så vidare. Det är ovillkorligt på det viset. Och sen har vi naturligtvis gamla vanliga Ericsson och ABB de här som dras in då. Det här blir bara snävare och snävare här. Och det är väl ungefär som en sån här trål då, eller motsvarande, när de plockar upp den är full med fisk så här. Ja, det är väl en tråkig historia det där för Carl Bildt och gänget då, med sina Sudan-affärer och allt vad de har i bagaget och det här med att lämna Dominion-utrustning till George Soros och så vidare för att han ska hjälpa till att manipulera val då i Restjugoslavien. Och här hemma så är vi kan inte vara säkra på att det är så i och för sig, visserligen, men när Oisin Cantwell då försöker skylla på dumheten så kan man ju säga att det är inte särskilt oväntat då. Det finns ju de som hävdar att han är rätt korkad också. Så där. Men det låter vi vara osagt på det viset. För vi ska alltid ge någon chans eller the benefit of the doubt på det viset. Ja, för han kan vara dum och godtrogen då, eller nytt idiot. Och det, men det är föga trovärdigt och det hjälper i alla fall inte. För han har ju gjort vad han har gjort. Så det är ju liksom ingenting som, det är, som sagt, det är, det kan vara en förklaring, men det är ingen ursäkt i alla fall. Jag dödade honom för jag förstod inte vad jag gjorde. Nej, nej, nej. Men nej. Den dog ändå, om vi säger. Som så. Och ja, han försöker ju sudda det här, helt enkelt. Och han säger att en av människans många egendomliga drag är en skräckblandad kärlek till katastrofer. Det är alltså kärleken till att beskriva katastrofer som gör att journalisterna har gjort dem och gjort. Ja, möjligt att det är så faktiskt, men samtidigt så är det så här att om nu den djupa staten existerar, om man tror det, då kan man ju inte tro så att det här handlar om. Då måste man ju någonstans börja misstänka att det är faktiskt någonstans, det finns ett syfte med opinionsbildningen i det här. Och det finns ägardirektiv och såna här grejer. Men det är inte så jättesäkert att Oisin ser att han faktiskt säger som han säger. Men ja, man kan inte tro att, så att säga, den här helt homogena, så att säga, ganska likformade eller likriktade informationen som kommer ur svenska medier beror på att alla vill sticka ut samtidigt. Fan, det är ju ingen som sticker ut. De säger ju exakt samma sak allihopa. Jag menar, man kan ju vända på det så här också. De har ingen kraft alls kvar att hålla på med någon sån här, ja, avslöjande journalistik då. Alltså ett verktyg som man har använt då för att folk ska ha uppfattning att det faktiskt finns journalistik och såna grejer. Vad är de nu då? Vad är liksom skopen? Jag menar, i det här läget, man kollar på svenska kopplingar till Dominion och till de här verksamheterna i Venezuela och så vidare. Det är ju fan enorma kopplingar. Var är Janne Josefsson någonstans? De borde ju liksom jobba dygnet runt som röda rävar för att gräva upp grejer här. Varför kommer de här grejerna utifrån och in som vi lustigt nog har sagt skulle bli fallet? Just av det skälet. Det kan inte komma härifrån genom etablerade kanaler. Etablerade kanaler i Sverige är etablerade just av den anledning att de tillhör etablissemanget.
Så är det, inte på något annat sätt. Det är bara så. Det är liksom, och när folk börjar komma med sånt här som Oisin Cantwell här, ja men håll käften liksom. Så det är egentligen bara pinsamt. Vi ger honom inte helt enkelt, ja, mer än så. Det får vara liksom lite stil på att om de ens ska, alltså säga, få någon uppmärksamhet i de här grejerna. Det går inte att hålla på att vara hur jävla dum som helst. Då blir det avfärdat helt. Ja, och det moderna kriget består till 80% av informationshantering. Måste då inte informationen kontrolleras av den som vill styra? Jo, annars går det ju inte. Har man inte opinionen med så kan inte göra någonting. Det måste ju kontrolleras. Det ligger ju i sakens egen natur. Man kan köra två. Det andra sättet är att köra ledning genom upplysning. Till mer ledning och upplysning. Öka den medvetna medvetenheten hos befolkningen. För bara då kan samhället utvecklas. Och det kan bara ske genom att individen utvecklas. Och det går inte att säga emot ens. Men lika förbannat. Så ja, det är perfekt. Och det här blir bara bättre och hur det här kokar ihop. Om man har det som utgångspunkt i betraktelsen. För det här är ju någonting som faktiskt är bra. Och det kan man säga också i den delen att allt det här konvergerar ju då. Och blir ett. Och därför vet man också att det här sker en koordination i sekvenserna. Mellan de här parterna. För de är ju flera från flera länder då. Som gör det här. För att exponera den djupa staten. Och det är inget annat. Det är bara det. Och sen är ju så här, tillvägagångssättet och metoden måste bli olika i ur respektive perspektiv för länderna då. För då är ju som då olika typer av etablering lite grann som är kulturellt betingade. Så, men korruption är alltid det genomgående alltså. Det är det bärande temat. Och vi tyckte väl att bra att slå slag för att den djupa staten finns etablerad i Iran sedan garanterat långt före, för då fanns ju brittiska oljebolag redan innan, så det självklart är det så då. Och före 53 när Mossadegh då blev bortplockad och shahen kom till, det är ju så en gammal CIA-historia då, och den sitter ju stenhårt ihop med de här grejerna vi gick igenom på föreläsningen när det gäller framväxten av den djupa staten och underrättelsetjänstkollektivet. Det är ju liksom ett av de bärande exemplen i det här. Och det, och sen blev det ju då, sen 79 så blev det ju då, kom ju mullerna in då och lyfte man på skägget på dem, så stod det City of London här under på dem då. Och det var ju, har vi gått igenom massor med gånger, och det kan ni ju fördjupa er i på karlnorberg.se då. Det finns oändligt med artiklar skrivet i det här då. Och Mike Pompeo, han går ut och säger att United States stands with Iranian people. Och det är väl sant. Den djupa staten är ju långt ifrån bortplockad därifrån. Jag menar, det var så sent som 2016 och Clinton och så vidare. Eriksson. Den finns kvar. Och den sitter sedan länge, så det vet inte. Och som sagt, det finns, de går inte runt med varudeklaration på sig. Eller innehållsförteckning på kavajen. Det är alldeles säkert. Det är en förutsättning att man helt enkelt inte gör det. Och det här blir naturligtvis bortom pinsamt när Sverige står som de gör nu med Hultqvist och Löfven. Men som sagt, Nordens köpmän från Venedig, som var en kuplett av Karl Gerhard, de förnekar sig inte nu heller. Det är som sagt, de vill ha sina fördelar, det är bara så. Och ja, EU och ja, EU då, Luxemburg och Strasbourg då, som de ville inte ha besök av Mike Pompeo helt enkelt. De tyckte det var dåligt, så Mike Pompeo fick ställa in då Bryssel och Luxemburg. Och ja, det var
Europeiska unionens tjänstemän som avskydde den misslyckade kuppen den 6 januari i Washington som låg till grund för det. Då ville de inte träffa den nuvarande presidentens utrikesminister. Ja, lycka till EU, säger vi, som vi har sagt länge. Det är vad det är. Och det kommer inte kunna bli på något annat sätt. Och det blir inte mindre tydligt efterhand som tiden går. Det är bara så. Här hemma är stacklet som sagt påtaget och Agnes Wold är väl, ja, vad ska man säga att hon är? En speciell figur kanske. Verkar lite bitter nästan. Lite grann. Men hon uttrycker nu stor skepsis mot nya pandemilagen och det är typ en sån här grej som man gör. Att man gör det man kan åt något även om det inte har någon som helst effekt. Dit hör ju att stänga ner butiker och så vidare, säger Agnes Wold till Expressen. Och riktar även kritik mot att regeringen tillskansar sig mer makt för att tänja på lagen och där yttrandefriheten i slutändan får ta stryk. Det är väldigt farligt, säger Agnes, när makthavare skaffar sig den här typen av redskap. Ja, är det. Det är jävlar vad stacklet biter helt enkelt. Det är ingenting att be för vad det kommer landa i för opinioner. Det låter ju som rena uppviglingsfasonerna egentligen. Helt plötsligt. Det är ju ingen som, alla de här tanterna som tycker Agnes Wold är så bra för hon är så fin professor i olika saker. Men nu blir det inte bra det här. Och Stefan Löfven, det hatar de, honom hatar de ju. Och han kommer med de här lagarna. Man kan säga att koordinationen förefaller lite eljest helt enkelt. Och det är naturligtvis så att det här händer av en anledning. Det är någon som har fingrarna i det oemotståndliga erbjudanden levererade till både den ena och den andra. Och för att föra, som vi brukar säga, så här långt in i ett mys, för att föra smärta till skada för den djupa staten då, så kan vi väl säga att när Greta Thunberg börjar mästra Dalai Lama om att han måste utbilda sig själv, ja, då är det ju vad det är, helt enkelt. Då kan man säga att det finns en stor målgrupp för opinionsbildningen som kommer att byta infallsvinkel när det gäller att betrakta tillvaron. Och det är meningen, faktiskt. Inget annat. Det är påtaget stackel som fan och ja, tråkigt för alla gritarder som följer det. Och ja, för att dra tillbaka det här lite grann, vi tar och repeterar lite grann så här, att vad det här är för någonting och vad Donald Trump hade klart för sig och inte hade klart för sig, i alla fall definitivt hade klart för sig, så var det ju vilken roll då som internet spelar i inom opinionsbildningen idag. Och det kan ju ingen ha missat då, att det är väldigt viktigt att förbjuda och censurera och så vidare och så vidare. Och det exemplet är ju fruktansvärt tydligt helt enkelt. Och då visade sig då att den här Sacha Baron Cohen, alltså den här Borat-figuren, eller upphovsmannen till Borat-figuren, han är ju då en sån lirare, en, ja, lite stand-up-kille helt enkelt. Så, och han ja, han ska ju säga förvåna och skapa känslor i det här. Och han har ju uppenbarligen varit lite blygt återhållsamt entusiastisk till Donald Trump. Och ja, det har väl slagit tillbaka lite på honom nu då, kan man väl säga, i det här. Därför att, ja, det är ju veckans understatement att han hatar Donald Trump. Och ja, andra Borat-filmen handlar ju bara om att snacka skit om Donald Trump och han tyckte ju att avstängningen av Donald Trump var det viktigaste ögonblicket i sociala mediers historia. Så viktigt tyckte han det var. Och han tyckte att varje Facebook- och Twitter-anställd
användare och förespråkare som kämpar för detta. Hela världen tackar er. Ja, och nu så stänger Twitter av honom. Men inte Mike Pompeo. Hur kan det här hänga ihop? Som sagt, de är under kontroll. Och ja, det blir bara mer tydligt efterhand som timmarna går nu. Och nu är vi nere på den nivån att vi pratar maximalt dygn i framförhållning. Men det är planerat på det viset, så det är ingenting att hetsa upp sig för. Och finns den djupa staten i Iran eller inte, ställde vi retoriskt frågan. Därför att nu åker naturligtvis press-tv från Twitter och ja, eller Facebook går det. Det är väl lite speciellt, kan man ju kanske tycka då, men ja, det är ju inte det ändå då, i så fall. Det är ju inte det. Mike Pompeo är kvar än så länge, som sagt. Men som sagt, det är ju, ja, vill man ha nära, för nu fattar Kuba staten alldeles säkert vad som har hänt i det här. Helt garanterat är det på så vis. Och möjligen kanske för att inte avslöja allt för mycket, så kör man, så att säga, kanske man bara kör de här nödkanalerna och så låter man det här gå ner. Men det är inget snack om att nu har man kontroll på Twitter, YouTube och Facebook. Och det har man haft länge. Och ja, Telegram, de fick 25 miljoner nya användare under de senaste 72 timmarna. Det är ju rätt så mycket. Och varför då publicera något sånt? Det visar att det är en enorm tillväxt på användandet där. Och det i sin tur är ju liksom, ja, det skapar ju då vissa effekter om det skulle hända någonting med de här användarna eller med den här plattformen då. Och möjligen kan man ju säga att det som är Parler då, att man, ja, skapade Parler för att kunna statuera exempel då i det här. Man blockerar först, sen går man över och sen stängs den ner. Plattformen alltså. Men det är vad som gick igenom förra gången. Det fanns ju givetvis. Ja, de visste ju liksom att det låg på Amazon, om vi säger som så. Och AVS är ju trots allt bara vad det är och ingenting annat. Så det är liksom, det här är för att göra det tydligt pedagogiskt. Och ja, så det är inte så mycket mer att säga om den saken. De är inte dumma i huvudet på det viset att de missar såna här detaljer. Och i anledning av då den här lilla nödsituationen i Washington DC då, så går då den här gubben som är verkställande då för Department DHS och Department of Homeland Security, han avgår då. Och det gör ju så att säga frågan om befälet där, eller befälsföringsfrågan i den delen, lite mer, så att säga, accentuerad då. Och vem är det då möjligtvis som kan ha att säga till om vad i det här? Vem kan det bli? Nu har de inte ens en ställis längre alltså. Nähä, de har ingenting alltså. Vad konstigt. Vem kan det möjligen bli kvar? Det kan inte ens finnas en förklaring på någon annan nu. Och det är naturligtvis inte någon stor slump det heller. Och de känner varandra också, kan vi lägga till. Det är planerat så. Det är Sverige igen när det kommer till Antifa, och man börjar med att man vill bränna böcker, och man vill till exempel inte att bokhandlar ska publicera böcker av en lirare som heter NGO i efternamn, NGO, men i alla fall inte New Government Order eller något sånt där. Vi kan väl säga så här, att det här med Antifa och Sverige, det finns ingen möjlighet, inte en enda möjlighet, att det här inte kommer slå in över landet. Det är helt säkert. Helt, helt säkert. Och det kommer ju bli tråkig historia helt enkelt för somliga som håller på med sånt.
Och kopplingen till Expo är ju inte flera ljusår bort. Och kopplingen mellan Expo och Soros är inte heller särskilt oklar. Och inte Investor från Soros Open Society Global. Det är inte metrar ens. Det är inte... Det är noll. Det är bara där. Redan. Så det går ihop det här också. Ja, det är många saker som går ihop eller konvergerar. Och ja, Mike Pence, han är liksom inte intresserad. Och där står vi nu. Det kommer inte längre än så i den delen. Och när Pelosi skriker, och vi minns att hon skrek att valet är kapat och det inte blir någon utredning, då vet vi att det är så. Och vi kan räkna ut vad det beror på. Men för att få lite fart på opinionen här i Skandinavien, som lider under samma sjuka med sina folksuveränitetsprinciper, deras rättssystem till stora delar, så tycker man då att det retar faktiskt inte upp några skandinaver när man säger som Mikael Svane då, som är industridirektör på Danmarks Transportförbund, att det här med att införa covidpass, covid-19-pass alltså, är ett steg på väg till ett mer öppet samhälle. Och ja, det är ju bra alltså. Titta, en restriktion som skapar ett mer öppet samhälle. Ja. Det är ju bra alltså. En regel som minskar begränsningar. Okej. Ja, det kan ju vara så också. Ja, men det kan ju inte vara. Men ändå då. Det kan möjligt vara så i förlängningen, men det kan inte vara. Svanen noterade att han hoppades att internationella lösningar kommer att utvecklas för att säkerställa att vaccinpasset godkänns globalt. Inga globalistfasoner där, inte. Nej. Och det finns fler då, sån här festivalkille då, chef för sekretariatet på Danmark Live. Han tycker att jag tror många festivaler kommer att använda det, eftersom det kan bidra till att det inte finns några infektionsutbrott under genomförandet. Hur var det nu med det här med bära smitta? Alltså. Ja, men eller hur? Men så. Det är så långt gånget och så dumt alltså. Och det här gör man naturligtvis bara därför att man är tvungen att göra det här. Man skulle ju skjuta upp vad som kommer varje möjlig sekund om man kunde. Det är bara så. Men nu kommer man inte längre. Och för att göra det här lite värre då, så blir då den här snälla farbror Ron Paul blockad på Facebook. Och det är ju få som tycker att han verkar vara någon terroristisk uppviglare. Han är ju läkare också där. Vilket i och för sig inte säger någonting om heder och moral, men ändå. Han verkar i alla fall rätt så humanistiskt sinnad. Och ja, det är väl lite speciellt, tycker jag. I Mellanöstern kan vi väl säga så här, det pågår upptrappning där i vissa delar, för att det är naturligtvis också så att när det här nu håller på att ske i USA, ja, då är det ju så att säga, då ökar risken för en internationell händelse någon annanstans. Det är ju inte så att de missar vad som håller på att ske i USA. Jag menar, är det så att det krävs att smälla atomvapen om de har möjlighet att göra det, eller vad som helst alltså, hur dramatiskt det är, så kommer de att göra det. Och det vet man om är fallet, och därför gäller det så att säga att få förhand ha se till att eliminera möjligheterna i möjligaste mån i den riktningen. Det är också så. Men för att inte hur lätta bollar som helst ska gå in, så förstärker man där nu och signalerar att man gör det. Att man tolererar inga jävla friarfasoner i det här mer. Det är färdighaft. Och ja, Lettland, Estland och Litauen har systematiskt undergrävt pressfriheten genom att inleda omotiverade attacker mot journalister kopplade till Moskva, sa det ryska utbildningsministeriet idag på onsdagen.
Och det kan man ju tycka är lite särskilt, därför att det är de här länderna där man har de här rättssystemen som är så originella och finansierade från Knut och Alice Wallenbergs stiftelse till delar i alla fall. Och de är förmodligen inte så särskilt ringa heller. Det är inte jätte ofta så att de går emot vad Sverige, den här ganska enhetliga linjen, inskränkta linjen eller vad man vill kalla det för. Det är så att säga, de är precis som för, eller på stormaktstiden helt enkelt. Det är inte mycket att be för längre. Det har inte varit mycket självständighet där och det har bara blivit värre. Det är rätt så dramatiskt kan man väl säga. Det här gör man alltså på årsdagen till för journalistisk frihet då i, eller fri journalistik då i Ryssland. Och det är klart att det finns ju inte frihet i alla lägen där heller när det gäller så att säga att kritisera den rådande ordningen, precis som här, som är det olika ordning som råder då. Men det är ju uppenbart i alla fall att svenskarna av hävd och också Baltikum är rätt så avigt inställda till Ryssland. I alla fall i Sveriges fall. Historiskt. Och ja, den historien kan vi då med bakifrån början på förra seklet helt enkelt. Det är oftast uppenbart och det är lite sådär halvtypiskt när DN är tvungna att säga att mannen med Skellefteåhalsduk efterlyst av polisen. Jo, bett alltså. Vi har igen stack lite påtaget och det är en slags markör. Namnet är ju helt givet och så vidare. De spelar upp en teater. Det har vetat, det finns till och med på, som sagt, i kommentarerna på trådarna på min sida. Det är jätte anmärkningsvärt eller inte alls att Florida överväger att ta bort statliga medel från Big Tech. Och det kan man ju säga så här, det kommer påverka aktiekurserna och så vidare, och de här företagen kommer med all sannolikhet att bli en, eller anses som en samhällsangelägenhet. Och då kanske man, om det är en amerikansk samhällsangelägenhet, då kommer det kanske bli lite mindre självklart att servrarna ska stå i Sverige. Det där med att ha servrar i andra länder för det egna landets informationshantering, det kommer visa sig ha varit ett ganska kortvarigt äventyr. Och det kommer att visa sig snart. Det är återigen de här galjonsfigurerna, Pussy Riot-aktivisten Vertsilov och de här andra som fick asyl här i Sverige sedermera. De, lustigt nog så var det ju så, men Vertsilov bidrar på sitt vis då, och han är numera då frihetsberövad i Sydsudan och har flugit drönare och filmat militära installationer. Mm-hmm. Känns det igen? Aktivisterna, platserna, men de har inte så många, så ja, nu är det samma gäng som är där. Ja. Jag har någon annan varit i bygderna där omkring och ordnat några folkförflyttningar och fått lite oljeutvinningar, och har det varit något sånt kanske? Nej, jag har inte varit där. Nej, då så, då vet vi det då. Och naturligtvis, för att göra det ännu mer larvigt, så bestämmer Google då att YouTube ska ta bort eller plocka ner Trumps YouTube-kanal. För, ja, det är risk för våld alltså. Uppvigling. Ja. Och så här kommer det hålla på då till tillräckligt många anses, man anser att tillräckligt många förstår tillräckligt mycket av det här, och det är så att säga färdigkrattat i manegen för att ta nästa spelväxling som kommer då inom ett antal dygn här.
vi är nu i mörkret helt enkelt. Fast mörkret bryter ju genom en rad olika inflektionspunkter. Så, eller ljuset bryter igenom i en rad olika inflektionspunkter, och där står vi nu. Nu handlar det alltså om att fler ska förstå att det här måste ju vara kontrollerat. Det finns ju ingen möjlighet att, det finns ju ingen strateg i hela världen som är så jävla dum i huvudet som beter sig på det här viset i den här situationen. Det finns bara inte på en karta. Och med det, mina vänner, är onsdagens mys till ända, och jag hoppas att vi kan härda ut till på fredag, och annars kan vi köra någon form av kort mys då. Det är möjligt, men på hela taget så ser det just nu ut som att mörkret ska, så att säga, verka. Eftertankens tid är kommen i det här, och ljusen ska komma inifrån när tanken klarnar. Det är uppenbart vad som sker. Vi ser vad det ska landa i för någonting. Vi vet hur planläggningen ser ut i det här, utifrån vad som har varit, vad vi nu är, vilken typ av signaler som skickas. De sitter inte och gissar, och medierna sitter inte heller och gissar. Det är bara så. Det finns folk som tänker och planerar strategiskt. Och man måste tänka efter. Vad är syftet med den här informationen? Vilken värdeladdning har den? Vilken opinionsbildande effekt för den med sig i det här? Men alla de här avstängningarna som nu internetjätt eller techjättarna har gjort, ja, det har ju fått naturligtvis hela världen att tycka så där kan vi fan inte ha det. Att råttorna och trollen och de här, de tycker det ska vara så. Det må ju vara så. Men den breda massan tycker inte det. Inte en chans. Inte ens nära faktiskt. Och nu är så att säga de slutliga argumenten avtäckta och finns att se för de som så vill. Det är alltså en fråga om kongressen och expulsion och påföljderna av högmålsbrott i det här som står på den amerikanska delen i det här. Och ja, här i Sverige så verkar ju som sagt, det utbildas ju hemvärnsbassar där, ja. Och vi har haft fångöar förr, om vi säger som så. Den här gången tenderar ju då internerna att bli något fler än vad som har varit gängse omfattning, om vi säger som så. Det borde kunna bli en del i en Stockholmsbyråkrati, kort sagt. Men vi får väl se hur det kristalliserar ut sig. En sak är i alla fall säker, att partisystem är gjort för att partisera. Det är helt säkert. Och man sitter inte i riksdagen om man inte förstår det. Helt enkelt. Det är bara så. Ja, men det tackar vi för det här. Och som sagt, vi är tacksamma för allt ni gör. Vi är tacksamma för ert stöd på kanalen. Och att ni ber era vänner. Att vi blir fler helt enkelt. Så att spridningshastigheten ökar. Att ni ger oss gåvor på Swish och Patreon och bidrag. Det är naturligtvis jättetacksamt. Och vi är alltid glada över att ni fördjupar er. Ni är bäst. Och ni börjar förstå vad det beror på. För nu börjar ni se att det här är bara som det är. Och det kommer ju för fan tillbaka hit hela tiden. Hela tiden. Det är som skuggan liksom. Mörkret kommer ikapp. Och med det tackar vi för den här onsdagen, och sen hörs vi på fredag senast.